En simpel flash till beam som är ganska lätt att göra, för jag gillar inte så ofta, bara man har tid till kaste. Så är att line upp den här linjen som den styr, så är det till lägga sig pompar och mera till det, så man siktar lite neråt, springer och kastar. Så flashar det lite över, man kan springa med på samma gång nästan. Det är inte så exakt, men ungefär till det.